Hej och välkomna till Emirs historia. Idag ska vi prata om Gustav den III. Gustav den III var en svensk kung som levde mellan 1746 och 1792. Gustavs pappa var kung Adolf Fredrik. Hans mamma Lovisa Ulrika var syster till Fredrik den store av Preussen. Gustav gifte sig med Sofia Magdalena från Danmark. De fick två barn. Den äldsta sonen, Gustav Adolf, blev 1792 kung under namnet Gustav IV Adolf. Vid den här tiden hade Sverige två politiska partier. Hattarna och mössorna, som hade svårt att komma överens. Gustav ville få ordning i landet och genomförde en statskupp. Han fängslade rådet och gav sig själv makt. Gustav genomförde flera reformer, alltså ändringar. Han instiftade religionsfrihet, viss näringsfrihet begränsning av dödsstraffet och avskaffade tortyr. Gustav III är också känd för sitt stora kulturintresse. Han lät grunda Svenska akademin. Han var intresserad av och gymnade svensk teater samt stöttade konstnärer och diktare. Men adeln var missnöjda då de tyckte att de förlorat inflytande när Gustav hade all makt. Aden var den samhällsgrupp som hade pengar och stod nära makten. De hade också vissa förmåner, till exempel företräde till en del ämbeten. Efter ett krig mot Ryssland, som kostat mycket pengar för Sverige, var ännu fler missnöjda. En sammansvärning bestämde sig för att mörda Gustav tredje. Under en maskeradbal i Stockholm 16 mars 1792 blev Gustav omringad av flera män i svarta kappor. Jakob Johan Ankarström höll i pistolen och sköt Gustav. Gustav blev sårad, men det tog 13 dagar innan han dog. Tack för att ni lyssnade. Nästa gång kommer det att handla om Gustav III's son Gustav fjärde Adolf.